Ja, hopp. Då är vi tillbaka här igen. Det känns nästan som att alla videos den här säsongen har varit fixa bilen, och gud på bana, hissande bilen, repeat. Och guess what? Nu ska vi fixa bilen, vi ska ut på banan, den kommer förmodligen gå sönder, och sen ska vi göra saken en gång till. Jag vet inte hur kul det är att kolla på i princip samma video om och om igen, men å andra sidan kan det ju hända något spännande. Och vi exploderar hela motorn istället för bara såna här små fjantfel hela tiden. Explodera motor? Frågetecken, utropstecken. Nej, men ni får säga till ifall det blir för mycket så får ni ingenting istället. Nej, jag skojar bara. Vi har andra projekt på G, men ni vet hur vi är. Vi tycker om i princip göra klart saker innan vi börjar visa upp dem. Så att det är lite tid kvar innan någonting nytt kommer upp. Och i alla fall, förra gången vi var ut gick, ja, det är väl som vanligt. Vi flyttade om våra kylningsproblem. Så nu håller den tempen utan problem. Men istället så sköt den ett kylarrör två gånger. Sen efter det då kändes det lite meningslöst. Teorin som jag hade ut på banan, dålig toppackning. Visade sig inte vara fallet. Eller ja, så vitt vi kan se verkar det inte vara problemet i alla fall. Den har inga symptom av en dålig toppackning. Så vi tänker utgå ifrån att det inte är det som är problemet. En idé som jag förlorar på under veckan är ifall det är helt enkelt så att våra nya behållare kanske håller mer tryck än vad 360-behållaren orkar hålla. Och då istället för att den trycker ur sig lock hela tiden så börjar han att trycka lös den här slangen för det inte fanns några valskanter på dem. Problem nummer två var en gång bakvagn. Den lossnade inte den här gången, men först hade jag inte skruvat åt stagarna. Och efter vi gjorde det så axeln vred sig fortfarande tillräckligt mycket för att kardan skulle ta i, jag vet inte vad man ska kalla det nu, inte subframen utan typ tvärstag jag gjorde rakt över där. Lösningen på det är ganska straightforward antar jag. Det är antingen för det första dra åt allting ordentligt. Sen ska jag även slipa ur stager på ovanför kardan lite mer. Faktum är att jag har redan fixat alla problem för att det är... Eller ja, jag tror att jag fixar alla problem för att det är spontan körning imorgon. Så vi ska ta en liten titt. Biltema Bjö Universal kylslang. Istället för det där rören ni såg så kunde jag bara köra slang hela vägen så att förhoppningsvis sitter de här kvar. Skjuter de lös det här då måste jag ha tryck i kylsystemet av någon mystisk anledning, men det blir ett sämre problem i så fall. Bakvagn, valsade ur det tvärstaget. Sen justerade jag även stagarna ett varv mer framåt så att när man gasar och den lyfter upp så kan den förhoppningsvis inte röra sig lika högt upp längre. Faktum är att de var lite för långt utskjutna för att eftersom jag flyttade fästena så blev det lite, man såg det i djurhusen att det var lite närmare bak än man var fram. Så att nu om man använder den fantastiskt säkra tvåfingermetoden så får man in två fingrar ungefär lika mycket fram som man får bak. Så jag hoppas med lite extra framåtlut på axeln och sen att faktiskt allting är åtdraget och att det är urfräst så tar vi inte i det där staget längre. Så förhoppningsvis håller det här ihop. Äntligen en hel kväll sträck. Det vore ju som trevligt. Det här är fortfarande typ, i det stora hela är det typ femte eller sjätte gången. Typ femte gången jag är på banan eller något sånt här, så att man är ju inte proffs direkt. Så att jag ska gärna vilja spendera mer tid med att lära mig istället för att meka. Men nu ska jag väl gå leta några gummi, lasta och sen ses ut på banan. Vad gör du, Micke? Ja, vi är tillbaka igen. Jag har pratat med dem en gång tidigare innan vi får ut. Ja, men det visste inte jag. Och planen som sagt är att hoppas på att där kylarslangen håller ihop. Mm. I princip. Det är, antingen kommer bilen gå perfekt. Eller så kommer det visa sig att utan vi bygger tryck jävlar utan någon anledning. Ja. Det är bara att köra och hoppas på det bästa. Mm. Det blir bra. Ja, hoppas på det bästa då. Ja, spräng han inte.
som gör att det känns bra, men det här känns kung. Så nu, så länge kylan håller ihop, så kommer det nog bli en kung kväll. Sex varv. Ja. Perfekt vattentemp, perfekt oljetemp, perfekt oljetryck. Bakaxeln tar inte i någonting och den sitter kvar. Och behållaren är fortfarande full med vatten. Nej, halv. Ja, men det har inte sjunkit behållaren, men det är så. Ja, men jag satt och sa det i bilen och till GoPro att så här, antingen kommer det gå kung eller så kommer det stor ras sen. Tuttarna, vad i helvete? Livsfarligt, han kan inte slänga ut de där melonerna sådär bara.
Det han sköt fast gräs i staketet i varje fall. Jävla Micke, marodör. Jordfräs Micke, vet du. Jag kan inte stå och vifta med tuttarna sådär. Det var det därför? Ja, det var det. Vi har bara i helvete och sen bara... Ja, det var kortvarigt som vanligt. Ja. Vilket stor ras, Micke. Nej, men... Nej, det är ju inte det. Det är ett irriterande moment. Ja, ja. Det är ingen stor grej egentligen. Slangen, jag sa ju det. Slangen. Eller jag sa ingenting, men... Vi misstänkte ju slangen igen då. Fast den typ exploderade inte, utan den fick ett pyttelitet hål i sig. Det är som ett punkteringshål som någon ska spöka. Så då är frågan, är det bara biltemakvalitet? Eller är det, trycket som gör det? Då får man fast slutet då. Ja, det ska vulkas fast. Den var vulkad. Ja, så vi får... Nu är det bara gasa. De tror hårt på vulktape de här, jag är tveksam. Men... Håller du inte med lite vulktape, tar man mer vulktape. Mm-hmm. Det ser ut som hela rullen där. Jag tänkte precis säga att det är lika bra att ta hela rullen på en gång nu då. Jaha. Ja, det är bara att prova. Vulktapen, han läker ju inte nu när han står på tomgång, det gör han inte. Vilket, jag trodde han inte ens skulle klara sig så långt. Så jag kanske har underskattat vulktape hela mitt liv. Det har du, kan jag lova dig, för vulktape is the shit. Ja, det visar sig snart. Ja. Ja, nej, så vi frågar oss på varv, se vad det är ifall jag... Så vet inte, det blir en fontän så får jag åka ut för att... Ja. Men... Blir det en fontän, då drog du åt till åket? Nej, vi drog inte åt bra, då kanske han släpper trycket där istället för att han... För hellre det, än att han släpper i slangen. Då kan du fortsätta köra kvällen här. Aj då! Kan det vara så att du glömde tanka? Ja, nu är någonting inte bra. Baksmäll som fan. Jag får förmodligen fuel cut, jag undrar om jag är dåligt med bränsle. Någon jävel sån där. Jo. Och sen får jag vet inte om ni märkte det, men... Jävlar vad du missade. Japp. Jag sa det, kan det vara för att du glömde tanka? Jag shit, glömde Micke. Inte tanka, jag sket i det. Ja, jag men... får ju 5 liter åt gången. Ja, jag vet. Ja. Ja, det var det. 5 liter åt gången, va? Ja, men det har ju varit det hittills. Ja. Men nu är det tomt. Vad är det nu? Andra gången helt? Jag tror att om lite vulktape inte funkar, då påstås det att mycket vulktape tänker funka, men... Ja. Det är mycket tid kvar på dagen, så vi provar i alla fall. Det är värt att prova. Ja. Men du har stått här för länge, så folk har börjat tagit reservdelen. Ja, jag menar att jag tog en växellådsbult. Jag bytte en växellådsbult emot lite bränsle. Det var bra byte, tycker jag. Men jag har 40 liters tank. Ja, jag tankar 20 års. Ja, men vill du se kvitt om inte heller? Ja, men det är fel. Nästan. Thank you.
Jag må! Det känns som att man når fattig. Jag är sugen. Ni har inga ben! Alltså det är... Alltså allvarligt. Är Jockes glas eller går bra? Alltså ni är ju... Han har pissat på mig! Hur fan kan han köpa i det där? Alltså seriösa frågor. Jaha. Hur i helvete kan du köra bil med dina glasögon? Ja. Alltså, så fort man tar på sig dem, då försvinner benen på människorna. Jag bara, alla ser ut så... Och så, kolla på han, han är van. Ja, men det är ett brytningsben. Ja, men alltså, kolla, gör så här. Nej, men alltså, du... Ja, det ser ut så... Det enda vi har filmat det är när vi gått runt på glasögonen. Vulkningen funkar. Ja. Otroligt. Ja, det är faktiskt helt otroligt. Nu är vi på... Kegret. Ja, det kan vi veta. Nu är vi på de sista däckarna. De kommer förmodligen ta i. Eller ja. Det kommer de göra när vi börjar guppa. Ja, förmodligen. Ja. Vad händer den här gången? Vilken bromsåkare det handlar om? Ja, slangen är fakt igen. Jaha. Och sen har vi slet, jag fick fetpunka. Nej, det är bara ett. Och sen då slet jag lös hela bromsåket till handbromsen från bilen tydligen. Ja, nej, men den det är ju grundan det att köra utan handbromsen. Men slangen är fakt igen. Det är därför, jag tror att någonting mer har hänt, för jag känner nu när jag bromsat pedalen också. Vilket, det är det främre oket som heter handbromsen. Jag vet inte. Jo. Det är inte konstigt att det känns konstigt. Ja. Ja. Det är inte bra. Nej, han har slagit i backen? Ja. Fäste är lite sandskrapat. Jaha, men fäste använder jag inte ändå. Nedre fäste är lite sand. Om du tittar framifrån med kameran. Ja, det funkar till med mobilkameran. Ja. Jävlar vad varm den är. Jävlar vad det bromsåkigt är där. Nej, det är... Ja, slog av öronen på. Ja. Hur då? Men undra varför. Betan och skit emellan och kör. Eller inte. Jag har slangen i faktien och oljekylen har ramlat därifrån. Det är inte dags att ge upp nu. Jo. Bromsåk finns. Ja. Ja, men vi måste byta i axeln nu. Alltså? Ja, han har inte slagit sönder bultarna till det som håller i oke. Vadå? Bultarna går ju igenom. Ja, men de öron också av. Nej, inte av, men de tänker inte gå att använda. Okay. För bultarna går 45 grader var sitt håll nu. Okay. Axel finns. Ska vi filma med på det här, eller är vi nöjd? Vi kan ju inte mer än grina. Nej, vi är grina. Buhu, hej då.